Jag heter Bengt Lindgren, jag är tekniker här i studion. Vi hoppas att det ska bli bra ljud här. Alla kanske inte vet tekniken med mikrofonen här ikväll, så att jag vill gärna så att säga, ge en del tips. Ni som sitter på denna sidan lite snett, ni får sitta lite rakt upp. Kan ni göra det? För det är nämligen så att det finns döda punkter alltså. Där finns ingenting där, va? Men där, efter denna korta väggdel, finns det en möjlighet att ni kan göra det kanske? Det finns en RV-mikrofon som sitter längst upp där. Den andra är kortare som ni ser på den sidan, va? Sitt gärna och luta er efterhand, efter rytmerna, va? Så att ni kan på så sätt se och höra det bättre. Och mitten är likadant alltså. Du, känner du till som så på den fyrankanalen där ute? Ja. Det ska vi göra om sedan. Och de andra som, punkterna som är där och de som är där, de riktas hela tiden framåt. Och på så sätt så blir det samma ljud över hela linjen alltså. Så det är väldigt bra om ni sitter efter rytmen här och vaggar med i den böljande tempo som kommer att ske ikväll. Så ta det bara lugnt, var inte rädda. Hör ni sämre så är det bara så att säga, en förskjutning av ljudet som senare kommer tillbaks. Alltså, det är en rundvandringsmikrofon som han har i sin trumpetsektion här alltså. Så hoppas att ni klarar det fint i alla fall. Ja, det är klart.